Vi har med oss Maria Duva, nu vår kriminolog, som är med oss regelbundet i Nyhetsmorgon. Det är många frågor som har kommit in på det här med farorna som finns på nätet för våra barn. Ska vi börja på en gång, Maria, tycker jag. Här är en morfar från Lund. Jag är morfar till 4 barnbarn som förstås spenderar massor av tid med sina telefoner. Jag blir förskräckt av allt hat och hot i sociala medier. Vad kan jag som morfar göra? Jag är ju gammal inom citationstecken i sammanhanget. Vad bör den äldre generationen prata om och signalera till våra barn och barnbarn och unga? Jag är så glad att det är en morfar som vi pratar om först här. För morfäder och farfäder och mormor och gamle mormor och granntanter och gudföräldrar i den äldre generationen gör redan ett väldigt bra jobb, måste jag säga. De får högt betyg av mig, för de signalerar redan rätt mycket till sina barnbarn att de har tid att lyssna. Mm. Det är det alla barn säger. Och det är så skönt. Och mormor, hon berättar liksom då historier hur det var när hon var liten. Och vi brukar fika samtidigt, för farmor bakar så goda bullar. Alltså, barn kan dra långa historier om det. Och jag tänker just att man har en given distans kan faktiskt vara en väldigt bra öppning för generationsklyfteprat. Att man som barn då kan visa sina mormor och morfar och farmor och farfar hur det går till och sådana saker. Och då blir det som att barnet får vara experten på sitt liv. Det är ju alla barn på sitt liv på nätet. Men att då får visa, och då kan man ju som vuxen eller morfar då i det här fallet verkligen säga det att vänta nu, vad finns det för baksidor? Man kan närma sig på ett väldigt positivt, nyfiket, ändå sätta ord på det som inte är så härligt och bra. Mm. Och hur känns det där ifall du får hat jämfört med ifall någon säger det till dig? Läser du det? Ska du inte ta bort det där hatet så att det inte står kvar i ditt kommentarsfält istället? Ja, men det här är en väldigt bra fråga. Mm. Mormor och morfar, den generationen gör ett bra jobb redan som det är. Så jag går vidare med en orolig mamma. Emma skriver här: hej, min dotter är 13 år och skriver väldigt mycket med en kille på Facebook som hon aldrig träffat. Jag frågar vem han är och hon vill inte riktigt berätta. Hon säger att han är lika gammal som henne och bor i Stockholm. Jag märker att hon är väldigt förtjust i honom. Jag vill inte lägga mig i samtidigt som jag i högsta grad vill lägga mig i. Hur vet jag att hon inte blir lurad? Är han någon annan än vad han utgör sig för att vara? Ja, alltså det här måste jag säga ändå, att det här kan ju vara hur som helst. Mm. Alltså det kan ju vara vem som helst som är en kille i Stockholm. Lika behöver inte ens vara en kille. Nej, absolut inte. Men sen kan det också vara en väldigt snäll och rar kille som bor i Stockholm. Så det som jag tänker på det här, det är att man måste känna till sitt barn. Hur är mitt barn? Är mitt barn en försiktig general? Eller är den äventyrlig som ofta går in i kaklet hela tiden? Mm. Så. Jag tänker så här, att ska den här flickan träffa den här personen på riktigt, då måste hon ha sällskap. Så är det bara. Mm. För det kan vara precis vem som helst. Jag hade en sån här ärende med en tjej som var 14 år som åkte och träffade sin förövare. Som trodde då att den här killen som hon skrivit med var 16 år. Men det var en 33-årig man. Mm. Så att det finns inga garantier whatsoever. Stillbilder. Jag kan rekommendera att se den här filmen Jag tror jag är lite kär i dig från Aktiv skola då. För man ska hålla på med den här, just den här frågeställningen. Det här är superviktigt. Man ska lägga sig och ligga nära. Och säga det att jag vill vara med dig i det här. Och jag vill inte snoka. Jag vill inte vara den som är jobbig. Men bara så att du vet det. Så. Mm. Och det kan ju vara superhärligt. Så, men också raka motsatsen. Mm. Så Emma, se till att du eller pappan eller någon annan är med om det skulle bli en första träff. Absolut. Ja. Här kommer en till fråga till dig, Maria. Min son är än så länge väldigt liten men funderar redan kring det här med sociala medier. Vill helst hålla honom borta från Instagram och Facebook till exempel så gott det går. Men hur gör man det utan att han ska bli retad eller känna sig utanför för att andra barn får men inte han? Ja, jag börjar med första meningen där, tänker jag. Är ju så här att många barn idag lever ju väldigt tidigt på sociala medier i sina föräldrars kanaler. Så är det ju. Många barn har ju ett liv från det att de föds. Alltså nästan avtorkade på BB. Så, då börjar de leva på sociala medier. Så sociala medier är ju en del av deras liv väldigt tidigt. De ser ju hur mycket föräldrarna håller på med det. Så, eftersom föräldrarna ägnar så många timmar åt det så måste det vara någonting alldeles fantastiskt, eller hur? Mm. Och då vill ju barnen också göra det. Att hålla borta, ja, alltså jag tänker så här att det beror ju såklart på ens relationens egen kunskap om sociala medier och barnet. Det kan ju vara härligt, men jag vet inte riktigt vad man menar med väldigt liten. För att sociala medier är ju rätt stort och det främsta sättet att kommunicera egentligen från att man kanske går i trean idag, fyran. Så är det ju faktiskt i Sverige. Mm. Förr så fanns det åldersgränser, rekommendationer kring 13. Det gör det fortfarande. Men vad har hänt med det? Är det något som finns faktiskt en översyn på det just nu. Det förslag på i Sverige att det ska bli mera striktare, men det med ålders kontroll är ju rätt svårt, ungefär som på bolag. Då måste man alltså logga in det här med typ någon certifiering, bank-ID eller någonting. Och det är väl rätt knepigt och många föräldrar ger ju konton till sina barn väldigt, väldigt, väldigt tidigt. Så att det här är ju en balansgång verkligen, men
bli utanför och känna sig retad. Ja, det är knepigt. Så är det. Det här brottas vi ju med allihopa som har barn. Jag också, såklart. Men samtalet är det viktigaste, absolut. Och sen så just motivera varför. Men man kan ju blocka personer. Om man som förälder blir blockad och hindrad att följa sitt barnkonto, hur ska man hantera det? Ja, som förälder så ska man ju alltid måna om ens barns integritet, såklart. Men du har ju också ett väldigt stort ansvar som vårdnadshavare. Du bara googlar socialtjänstlagen och vårdnadshavare så ser du ditt ansvar. Du är ju förpliktigad att ta ansvar för ditt barns hälsa och sådana saker. Och väldigt många barn får ju en erfarenhet av nätet som en brottsplats helt i onödan. Och få hantera den här brottsplatsen helt själva. Hantera sin gärningsperson helt själva. Det råkar inte du och jag ut för ifall vi blir misshandlade på stan här. Utan det är någon annan som tar vid. Men många barn hanterar det helt själva. Och det här är allvarligt faktiskt. Mm. Så jag skulle kunna koppla rätt många barns psykiska ohälsa till deras liv på nätet. Ja, det tror jag säkert stämmer, tyvärr. Ja, viktiga ord. Men det jag tänkte på innan vi går på nästa fråga också, det här med att man lägger ut bilder på sina barn. Ja. Gör inte det på ett öppet konto. Varför gör man det? Då utsätter du också barnet för exponering. Ja, för jag tänker just här att det som är grejen med att man lägger ut bilder på sitt barn från det att de föds, så är det ju så att ger ju de flesta likesen hos en förälder, så är det alltid barnbilder och liksom kanske fötter vid en pool. Åh, härligt, vad mysigt så. Men det är ju det att barnet har inte kunnat tacka ja till dem på bild. Och jag brukar vara rätt hård med det här, för att det är också brottsligt om du tar kort i smyg på vissa platser, då blir det brott. Jag brukar vara ut och föreläsa för barn från trean och lära dem att inhämta samtycke, att den som är med på bild ska säga ja att vara med på bild. Ja, jag har ju sett bilder på när barn eller lite tonårs då har tagit bilder kanske med någon som är så här helt utslagen, dyngrakt, kräkt ner sig, kissat ner sig. Den personen kan ju inte säga ja att vara med på bild. Sen har vi de med skyddad identitet. Mm. Ta kort på andras barn på stränder. Ja, eller ta bilder på ett naket barn med sådana saker. Alltså men är det någon skillnad egentligen att ha stängt konto eller öppet konto? Nej, det är tyvärr inte. För den här bilden tillhör den som kan titta på den. Och dina vänner som du har accepterat då, alltså du kanske inte är supernoga med dem. De kan ju ta en skärmdump och skicka vidare sin tur. Så en bild är ju för alltid utan kontroll så fort den ligger på nätet. För det var sista frågan här till dig, Maria. Förlåt. Öppet konto eller inte? En 8-åring på Musical.ly. Ja. Mamman som vill ha lite pepp här och stöd. För hon vill förstås ha stängt, men dottern vill ha öppet. Ja, och det som är skillnaden här är att då kör man ju livesändning för hela världen. Så är det ju att alla är ju inte heller den de säger att de är på Musical.ly. Det finns ju de som har ett svart profilbild och inte alls ett barn. Så att öppen livesändning, då ska man väl kanske ha det om man verkligen typ involverar som 8-åring sina föräldrar när man bakar eller kanske tjafflar ihop eller någonting. Superhärligt, askul. Men tänka till på riktigt. Goda, kloka råd som alltid från dig, Maria. Tusen tack för att du kom. Det finns på Facebook-sidan vår, om ni har missat det. Ja.